För vilka värden på x gäller det här? Och Då delar jag upp det här i två stycken delar. Jag tar först och tittar på den blå delen och tittar på 12 är mindre än 2x adderat med 5. Och Sen då så subtraherar jag 5 på båda sidor. Och Då får jag 12 minus 5, det är 7 ska vara mindre än 2x. Delar med 2 på båda sidor så får jag Dela med två där, dela med två där så får jag 3,5 är mindre än x. Så x är alltså större än 3,5. Då vet jag det. Och Sen då så gäller det att se den andra delen. Och Då tar jag en annan färg. Vi kan välja en grön färg här. Titta på den där delen och då har jag 2 x plus 5 ska vara mindre eller lika med 34. Så jag tar och subtraherar 5 på båda sidor. Sådär. Så får jag två stycken x. Två stycken x ska vara mindre eller lika med 34 minus 5 som är 29. Och Sen så dividerar jag med 2 på båda sidor. Så då får jag att x är mindre eller lika med 29 genom 2 som är 14,5. Sådär. Så jag vet här då alltså att x är större än 3,5 men x är också mindre än 14,5. Så de här två tillsammans då, den tillsammans med den ger då att x är större än 3,5. Så skriver jag 3,5. X, så där, x är större än 3,5 men X är mindre eller lika med 14,5. Så mindre eller lika med 14,5. Så där, där har jag svaret på den uppgiften.